Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny video på min kanal. Jag hoppas alltid sjukt bra med er, för mig är det fan fett bra alltså. Idag så hade jag tänkt göra en liten lyric prank på en tjej som jag höll på med för några månader sedan. Vi träffas inte längre, jag avslutade på grund av lite olika anledningar. Det var väldigt seriöst faktiskt. Jag hade tänkt pranka henne med låten Gråzon som Hovet har gjort faktiskt. Men glöm inte att lämna like på den här videon. Och innan den här videon börjar vill jag bara säga att jag har en liten giveaway som vi kör i den här videon. Jag tänkte tävla ut ett flock clean drinks. Det är bara en liten enkel giveaway liksom. Ett bra clean rings kan vem som helst av er vinna. Det enda ni behöver göra är att prenumerera på mig här på YouTube, följa mig på Instagram att Elliot, lämna en like på den här videon och kommentera vad det heter på Instagram här under i kommentarsfältet. Det är väldigt enkla steg, och det här är inte i samarbete med någonting heller, utan det är mina egna flak som jag tävlar ut liksom. Så lämna en like på den här videon, var med i min tävling, så kör vi igång nu direkt. Okej, nu kör vi. Första, den börjar så här: söker dig. Söker dig alla jag träffar. Far, så börjar låten. Hoppas bara att hon svarar snabbt alltså. Okej, så då har vi skickat det. Nu är det bara att vänta på att hon svarar alltså. Alltså jag vet fan, vi har inte haft någon kontakt på flera månader heller, så jag har ingen aning helt ärligt om vad hon kommer svara. Alltså det är inte så att jag vill ha kontakt med henne, om jag ska vara helt ärlig liksom. Fast det här menar jag, det fan. Det här kan gå fel. Nej, jag vet inte fan, jag är skitnervös. Jag har aldrig gjort en lyric prank heller, så vissa bitar men ingen berättar. Jo, vissa bitar men visst. Visst. Oj, nej, hon skriver visst. Vissa bitar, men ingen där detta. Visst, vissa funkar för stunden, men bara för stunden. Men bara för stunden. Aha, vadå, aha. Alltså jag säger det här, det här är så jävla stelt. För vi har inte haft någon kontakt på galet länge alltså. Eller på några månader. Jag vet inte om man kan kalla henne ex heller, det är det. Men jag kallar henne ex. Hon är lite galen om jag ska vara ärlig alltså. Jag hoppar över nästa rad, så kör vi. Har ringt dig och lagt på. Ringt dig och lagt på efter första signalen. Grejen, jag valde Hovet för jag visste om hon lyssnar aldrig på Hovet. Hon hatar Hovet av hela sitt hjärta, så jag tror inte hon kommer känna igen den här låten. Annars är det fan fail deluxe alltså. Och nu skriver hon, shit. Jag vill inte. Det här var en dum idé tror jag. Okej, vi ska se vad hon har att skriva nu alltså. Jag hatar att göra sånt där, för jag vill ju inte ha någon kontakt med den här människan igen. Ja, vi funkade ju bara för stunden, enligt dig i alla fall. Ja, det var ju jag som det var ju jag som tog stopp på allting liksom, så nu kommer hon tro att jag vill ha. Ja, hon tror att jag vill ha tillbaka henne nu alltså. Ganska keff på att. Ganska keff på att läsa signaler. Signaler. Okej, nu skriver hon igen. Ganska keff på att läsa signaler. Och vad vill du säga? Nej, jag skriver vi är farliga som laddade vapen. Med ammo. Ammo över. Vi är farliga som laddade vapen. Med ammo över bröstet. Med ammo över bröstet. Jag måste ta fram nästa. Varje gråt och förlåt. Varje gråt och förlåt. Varje mess som är snedvridet. Vad snackar de? Nej, det här känner hon lackig alltså. Hon är helt galen, jag lovar. Hon är på riktigt galen. Det är din stil, du skickat en print screen. Utan dina mess i den. Så skriver hon en sån här gråt emoji alltså. Eller en sån här lite. Så här lite bekymrad emoji typ. Vi kör hela den här. Vad fan måste man göra så här för? Sluta hålla på och driva med mig. Och bilden du la upp, jag var keff i den. Jag läst på den, men finns det på bild så finns det för dumping. Med emojis alltså, jag vet inte. Även fast jag ler. Även fast jag ler lite larvig. Det här är, parten. Det här är delen som jag är rädd att hon kommer förstå. Vi är i en gråzon, älskling. Nej, vi hoppar över den och skriver, är det alltid fel att älska dig? Om jag skriver vi är i en gråzon, då kommer hon fatta. Tror jag. Gråzon, låten heter för fan Gråzon. Jag älskar ditt leende. Men det är för sent, sluta skriv och låt mig gå vidare. Det är inte lätt för mig när du håller på så här. Hur fan håller jag på alltså? Oh, shit. Är det alltid fel att älska dig? Det var jobbigt att komma upp sån här jävla Read More Hovet. Jag sa ju aldrig att jag älskade henne heller alltså. Så
Jag säger typ aldrig det ordet. Jag tycker att det är fett svårt ord att säga. Jag ryser på min kropp alltså. Jag vet inte varför, men jag är, vet det, jag är lite så här nojig, för jag vet inte hur hon kommer ta det. Eller hur hon kommer uppfatta allting liksom. Hon lär ju bli lack om hon inte vill ha tillbaka mig. Men det hoppas jag fan inte alltså, om jag ska vara ärlig. Du älskar inte mig längre. Nej, det är det som är. Jag sa det, jag älskar den alltså. Vi kunde bli så stort älskling. Sen så lärde jag känna dig. Nej, jag kan fan inte köra den delen. Jag tror hon kommer fatta då alltså. Oh! Varför ska det ta sån jävla tid innan? Alltså jag har inget tålamod, helt ärligt alltså. Men det känns som att det tar lång tid. Kan hon skriva eller? Nu. Du kommer alltid att älska mig. Du kommer alltid att älska mig. Vad fan har hänt med mitt hår alltså? Jag ska klippa mig. Shit, jag ser ut som... Wow, vad har hänt? Det är helt katastrofalt alltså. Det är klart. Det var länge sedan det var du och jag, men jag bryr mig lika mycket. Vill att du ska må bra. Det var länge sedan det var du och jag, men jag bryr mig lika mycket. Vill att du ska må bra. Det är klart jag vill att hon ska må bra liksom, men alltså jag vill inte ha tillbaka henne om jag ska vara ärlig alltså. Fuck. Nej, men jag har gett mig in i för jävla. Så vad vill du göra? Okej, här, nu kör vi. Jag vet att inget vi bestämde blev vad. Så när du viskar i mitt öra. Jag älskar dig och ingen annan här kan kännas som. Vad fan stod det? Jag måste skriva citattecken på det här alltså, annars kommer det bli helt fucked. Jag älskar dig och ingen annan här kan kännas som jag. Älskar dig. Det här var det jag inte ville skulle hända alltså. På riktigt. Det här vill jag verkligen inte skulle hända. Jag vet inte vad jag ska göra nu. På riktigt, alltså helt ärligt, jag blir helt... det här verkligen inte riktigt skulle hända. Alltså verkligen, fan. Jag vet inte hur man avslutar sådana här lyrics Frank heller alltså. Men jag tror jag typ... Alltså jag kan inte, fan det här är jätteelakt. Hur fan ska jag avsluta det? Vad fan? Sorry, men jag älskar... Nej, så kan man skriva så? Inte det. Nej. Har du hört? Jag måste. Fuck, jag kan inte. Det här. Nej. Alltså det är fan elakt att fortsätta till med. Så nu ska vi se vad hon har du hört låtning. Jag måste fan. Jag vill inte. Jag vill verkligen inte. Hovet. Ja. Jag älskar inte det. Läs lyrics på gråzon. Tack och hej. Nej, men vad fan ska jag skriva? Har du ändrat? Vad då ändrat? Mig. Det var en låt. Chilla. Bete dig. Hur kan du helt ärligt? Ey, vad jag känner mig dum alltså. Jag känner mig så jävla elak. Alltså, nej men på riktigt. Jag känner mig så jävla elak. Alltså på riktigt. Förstår du inte att... Det var ju inte jag som såg det här i alla fall när vi höll på liksom. Så... Nej. Jag känner mig så jävla elak alltså. Och jag vill bara påstå att... Jag känner mig elakt, men den här tjejen är helt galen. Alltså på riktigt, hon är helt galen. Sorry. Det var ett skämt. Det var ett prank. Det var ett prank som Alex fader skulle säga. Vad fan, alltså... Grejen är, det är på ett sätt är det... Du kommer få problem. What the fuck? Vadå? Problem. Vadå problem? Ser du? Jag lovar dig. Den här tjejen, hon är helt galen. Även fast det jag gjorde var lite elakt nu med att pranka henne liksom. Men. Alltså den här människan är på riktigt galen. Jag ska vara helt ärlig. Hon är helt galen. Det lär du ju se. Den här människan är på riktigt. Vadå du kommer få problem? Prata inte med en gång fram tills dess. Det var ett jävlar prank. Så.
Sorry. Nej, jag tänker inte skriva. Jag skrev ju det innan. Det är mer äckel. Ja, nej, jag tänker inte. Fan, jag kommer inte skriva något mer alltså. För hon är galen. Hej då. Men det var allt för den här videon. Glöm inte att lämna en like på den här videon. Prenumerera på mig, kommentera någonting. Så ses vi i nästa video.